Jag heter Kerstin Lagerlöf och jag jobbar som kommunikationschef i Norden på Tarkett. Tarkett har tillverkat golv i Sverige sedan 1886, så vi har alltså en lång tradition och historia här. Mitt jobb är att se till att vi bibehåller den här mycket starka positionen som vi har bland arkitekter och återförsäljare och entreprenörer. Och vi gör bland annat många aktiviteter i media och i pressen baserat på den kunskap om marknaden och konsumenterna som vi har. Våra uppdragsgivare letar allt mer efter specifika golvlösningar som klarar olika funktionskrav och byggnormer, speciellt inom sjukvårds- och skolområdet. Vår uppgift är då att ta fram passande produkter. Ett exempel är taktila golv som hjälper människor med nedsatt orienteringsförmåga att hitta rätt i offentliga lokaler. Jag försöker träffa säljarna i de olika fyra länderna regelbundet för att säkerställa att de har kunskap om de produkter och de koncept som vi jobbar med. Och vi försöker göra det på ett spännande och attraktivt sätt. Här lanserar vi IQ Optima tillsammans med ett nytt sätt att informera om fördelarna med vårt unika IQ-koncept. Vi vill att våra återförsäljare ska vara experter på våra golv och vi utbildar därför kontinuerligt butikspersonalen. Vi utvecklar också butiksmaterial som hjälper konsumenten hitta rätt och som också förklarar fördelarna med våra golv. Det kan till exempel vara läggningstips eller hur man väljer rätt golv till köket. Jag gillar verkligen att jobba på Tarkett. Det är en internationell miljö som är både spännande och inspirerande. Och jag är stolt över vår historia här och det vi har att erbjuda.